Jag syns det är ett fantastiskt arrangemang. Jag syns verkligen man har lärt sig en del omkring innovation och vad det är för någonting man bör tänka efter för liksom att ta businessen till the next level, så att säga. Så långt väldigt bra. Väldigt morsomt att höra direktör från NAV. Väldigt trovärdig på det hon önskar att pröva att få till här. Så det var jättespännande. Teknologi är en möjliggörare och inte en saliggörare. Du synes det er veldig kult, det er stilig rigg. Jeg synes det virker proft og vel gjennomført, og kult at det er på tvers av landene. Det er ikke så mange som gjør det.